Vårdagjämning, sol och vår. Så passa er tjejer för Pertti Lindgren. Pertti? Ja. Vad är det kvinnor tänder på hos dig? Det vet jag inte och det har förvånat mig. Det kommer nog att förvåna mig ytterligare några år. Det är väl den absoluta ärligheten. Jaså? Ja. Det ska komma från dig det. Du har alltså varit förlovad nästan 200 gånger. Ja, tack. Ja. Mm. Hur har du burit dig åt det? Själv ska man inte, man ska låta alltid kvinnan utforska vad den här mannen gör. Man ska inte skryta med sina titlar så tillvida. Man ska diskret bara låta henne förstå att förvisso har jag ett litet gods på 3000 tunnland, men det har ju ingen betydelse för att det är ju känslor det är frågan. Mm. Så att de råd du kan ge till osäkra män som vill... Arbeta med fåfängan. Ja, alla kvinnor är fåfängda. På ett eller annat sätt är alla kvinnor fåfängda. Vilka titlar går hem bäst då? Inte idag skulle jag tro adelsmän, för att nu vet alla att till och med adelsmännen är gatsropare i Stockholm. Mm-hmm. Men ja, jag skulle säga på den tiden var det adelsmännen och flygkapten. Det var som var väldigt givande, det var att utge sig för att vara kyrkoherde och pastor. Jasså. För att som pastor så möter du ju kvinnor som har inre behov av att förlösa sig rent muntligen. Och får de då en bikt så är det mycket nära att bikten kan utökas till en närmare kontakt. Mm. Och vad vore mera älskvärt än att få en lyssnande pastor på tråd. Mm-hmm. Ja. Mm. Men som flygkapten då, hur många kvinnor har du lyckats förföra med den titeln? Ja, 6-7 stycken. Hur ser du när du tänker tillbaka nu på alla damer som du faktiskt har lurat och säkert många som du har gjort väldigt illa också? Hur känns det då? Jag säger så här. Har jag låtit en kvinna uppleva en stund av att sitta i en Rolls Royce så kostar det också lite. Träffar hon sen en kille att hon känner att hon sitter på en moped, då har hon inte förlorat någonting. Inte med mig i varje fall. Jag är aldrig mopeden, utan jag har alltid varit Bentley och Rolls Royce.